Om hiss på Stockholm centralstation upp till spår 11 och 12. En BV. Där ser jag någon kone. Kone. Vad ser vi? Hydraulcylindern här bakom. Stannar du? Ja. Du har din telefon, va? Ja. Stängs in det här. DV-modern, nu ser jag någon kod. 01. DV-modern, nu ser jag någon kod. Okej. Så här ser det ut. Det blir 80-talet, tror jag. Eller någonting. Oj. Hiss ut Vasagatan. Idag ska vi åka hem. Det är som vandrar på tak. En hel express.